Ja, här sitter Agneta och väntar på att vi ska bli omkörda utav en containerfartyg på väg till Sankt Petersburg. Och själva är vi på väg ner mot Stora Bält som ligger där borta i fjärran, om ni ser Stora Bältsbron. Åsa. Hej. Jaha, hörni, det här är Stora Bältbron. Vi strax kommer att gå igenom. Segelfria höjden är 67 meter, så att vi ska säkert komma igenom ordentligt. Kan du skota hem bara? En bra där, tack! Det luktar kära om fartyget.